Oj. Oj. En till, en till. Ja, nu är jag inte Filippinerna längre. Nej, så nu blir det bara tre nysnitt. Jag vill köpa lite juice. Och lite vitamin i sig. Välbehövligt efter alla öl. Ja, dagarna är så lika. Promenera, supa, äta. Vänta på banken. Vänta på banken. Smörja in tatueringen. Finns det där nere? Är det såhär sexgungor grejer nere eller vad fan är frågan om? Åh, duck pound! Japp. Kärleksbron. Ja. Dun, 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 dun. Nu håll min hand. Nej. Du bara fortsätter på någon omärkt stig. Där är det stig? Ja. Farsan, vad fan är du? Vad händer? Fortsättning följer. Det känns som en bra idé. Ormbiten senare. Död. Lämlös. Ja, han har fått bort i alla fall. Aj! Ja, inte fan var det nu jävla kärlek här inte va? Du går tillbaka till våran kulle. Kalsonger. Fucking underkläder. Liksom, vi går upp och ner för stan i Auckland och det finns ju ingenting. Så vi tog tåget till Sylvia Park. Så vi ska här och handla istället. Så jag hitta. Ja, vad var det kul? Micke Glazers. Pappo på förtid. Det är mitt nya nyzeeländska namn. Mikey Glazers. Men om jag ser lite trött och slät ut så har jag sovit typ 2 timmar. För det sker en vlogg till 4:30 och sen de som vi delar rum checkar ut klockan 6. Sen pallar inte jag somna om. Jag har fått hål i mina kalsonger nu. Det börjar med en, nu är det flera. Så nu måste jag fan köpa kalsipper. Det var första gången vi åkte tåg också, vi fick hjälp av en jättesnäll dam. För jag tänkte åka buss först men... Det var tydligen krångligt och Google Maps ville inte visa tåg för de är dumma i huvudet. Snabbt tåg, lite mer än 60 spänn för oss båda. Men vi kom hit i alla fall. Så nu är vi jack på kalsongen. Japp. Man får säkert inte filma in i affärer och sånt. Nu är det jack, jag hittar mina paraplydrinkar. Nu är det uppdrag att hitta kalsonger till mig. Jag hittar mitt snus. Jag kan inte ha flera uppdrag. Ja. Ah, ja, tjung och lång. Andreas. Ja. Jag vill till Adventure Zone. Ja. Oh, alltså. Nej, jävla. Det är vänstertrafik här. Ja, men runt att det är vänstertrafik. Aldrig sett en sån där stor Switch Army knife. Wow! Tycker nästa bra att bara köpa kalsonger. Fräscha t-shirt. Vi blir glada. Standard sen gamla tider att man tar en sub of the day. Och då var det rostad pork. Men jag känner sig i skallen att man inte har sovit. Och dricka varje dag med folk på hosten, det hjälper inte. Det är inte saken bättre. Idag känns det som att jag hellre sover än att vara där uppe. Nej, det blir ingen mer bukbang för den här för fan. Vi är tillbaka. Jag kände att det är kanske dags att ta upp kameran igen, vad fan det varit uppe på då. Det kan vara att man börjar må skit nu. När man har druckit typ en vecka i sträck.
pengarna börjar tyna iväg. Det gör ont i levern. Det är folk där som vi får avsluta. Då är vi tillbaka en gång till. En jävla kanonkula! En ljudmynt. Ja, en fet kula. Ja visst, jag säger ingenting. De mår ju skit. Men det är bara på åt igen. Det är regniga dagar de här tre dagarna. Så det är förlåtet att ligga inne och chilla. Åh jävla kul! Det kommer en droppe rakt mitt ansikte. Nya hobby är ju att käka $5 Domino pizza. Tur att det ligger typ 200 meter från oss där. Så beställer man sin pizza, så står man och väntar här. Och så får man den till slut. Så får man äta, så blir man glad. Det är inte 10 minuter, en kvart. Det är 25. Så här får man stå som glada samariner vid våra torn. Idag ska vi sitta inne igen. Och sen dricka. Vi kanske hoppar drickandet idag. Det blev jävligt mycket igår. Och jag börjar få ont i halsen också. Så. Jag ser knappt toppen. Och jag ska få klättra upp där också. Det kostar $35 för att åka upp. För att åka upp alltså. Men jag fick det gratis för jag vann och pris. Jag ville ju klättra utanför, men det är ju säkert $200. Något löjligt. Så jag får väl nöja mig med att åka upp och säga hej. Det var fan i min pizza då. Ja, pizza. Fan, det är jävla väder och... Åh, fy fan. Ja, blir det mobilvlogg för att jag inte ska bli nekad och gå på bio? Oj. Du kan ju inte köpa och sen går du och nallar från mig, vet. Vi ska titta på clownen. Det är en ny film. Ja, en ny. Typ en månad efter alla. Jag gillar inte att vara tillbaka på telefonen, men... Så jävla stora grejer. Vart är det? Oj, måste jag gå förbi er. Oj, vilken stor pock. Miskosi. Det här är ju extra plus stolar. Jämfört med Sveriges plus stolar. Nu ska vi streama filmen och lägga ut dem på tanka fetast. Jag fattar inte, den här får inte plats. Det är dålig konstruktion. Ses vi väl om några timmar? Men Andreas! Sitter du och käkar? Inga bakom. Kanske var lite onödigt att köpa så här mycket, men... Ja, det var det. 10 av 10. Bildmaterial, 10 av 10. Skådespeleri, 10 av 10. Eller någon bra film. Ingen mer än så. Men Andreas, det lämnar popcorn.